Välkomna till barnprogrammen här i TV2. Idag ska vi hålla på en hel timme. Vi börjar med farbrorn som inte ville vara stor. Om 10 minuter ungefär så visar vi det fjärde programmet om pojken som lånade ut sin röst. Ett boktips kommer 6:10 och klockan 6 ska vi se en tecknad saga som heter Skogsbjörn. Men nu ska det först handla om Ragnar, farbrorn som inte ville vara stor.